förfiskade mannen i sitt inre. Jag försöker hålla mig på min kant. Hans hjärta verkar vara gott som guld. Hans hjärna som en mångfacetterad diamant. Kameleontisk jag i mitt inre. Och han så svår att förstå. Jag vill bara ha honom till mig. Jag vill bara han ska vara någon jag kan lita på. Kan någon själv begripa hur man vet vem som kan ta en ände? Vem kan man visa det förlovade landet och sitt eget Jerusalem? Hypnotisk i den blick han besitter. Och så behagligt låg. Ibland ramlar rätt med sina händer. Ibland har jag trott han vid tankar min boy. Så undrar man honom som är sloder. Ska man dränkas eller bara lite segla fram? Man undrar om man döljer vassa tänder. Man har ju märkt att de är vassa tänder och ofta lina lam. Kan någon själv begripa vem som kan ta en kemi? Vem kan visa sitt innersta inre utan att vara en förlorare för det? Min hunger, min förtvivlan, men också min värme, sympati. En sorts spel var kärleken nu. Sägs det, och det ligger kanske något i. En sorts spel eller inte, det ska spelas. Spelas högt, fast fallet kan bli hårt. Ibland har han räckt med sina händer. Ibland har han sagt som det som du och jag och vårt. Och kan någon själ begripa man tror som vi är vårt som är så svar. Ibland har han hjälpt att glömma hur ensam jag är för ett tag. Kan någon själ begripa varför gör så ont som ont att se? Så jag sluter mina ögon.